Hej, den här lilla filmen kommer att först handla om prioriteringsregel och sedan om uttryck i matematik. På vår fritidsgård kan man köpa äpplen för 5 kronor styck, man kan köpa smörgåsar för 8 kronor styck och så festis för 10 kronor styck. Kalle köper 3 äpplen och 2 smörgåsar, men frågan är vad han får betala nu då. Han ställer upp det på det här sättet. Han ska betala 3 gånger 5 plus 2 gånger 8. Först beräknar han ju vad han får betala för äpplena, det vill säga 3 gånger 5. Det ser man där och man ser det även där. Sen så räknar han ut vad han får betala för smörgåsarna, det vill säga 2 gånger 8 som då blir 16. Och sedan så lägger han ihop, det vill säga adderar 15 och 16 och får då 31 kronor. Det är vad Kalle ska betala. Det här, 3 gånger 5 plus 2 gånger 8, det kallar man för ett uttryck. Och det är ett numeriskt uttryck. Ett uttryck innehåller ofta flera räknesätt. Det här uttrycket innehåller ju då multiplikation och addition. Vad man gör här, det är att man först räknar ut multiplikationen före additionen. Så jag menar, först räknar man ut vad 3 gånger 5 blir och sen räknar ut vad 2 gånger 8 blir. Och till slut så adderar man ihop de här två termerna. Om vi tänker oss att Kalle köper 3 festis och betalar med 50 kronor. Hur kommer det här uttrycket att se ut? Ja, det kommer se ut på det här sättet. Det vill säga att vi tar 50. Det är de här 50 kronorna. Och sen tar vi minus vad han får betala för 3 festis. Och det innebär att vi tar och gör multiplikationen före additionen. Så vi räknar ut vad 3 gånger 10 blir. Men jag börjar med att skriva 50 minus produkten som jag får när jag tar 3 gånger 10. Så att multiplikationen före subtraktionen. Och sen räkna ut vad det blir. Då har vi ett antal prioriteringsregler som vi måste ha koll på. Det innebär att om ett tal, det vill säga ett uttryck, innehåller flera räknesätt, så måste vi ha koll på att vi räknar ut multiplikationen och divisionen före vi gör additionen och subtraktionen. Exempel. Om det står ett uttryck som står på det här sättet, det vill säga 40 minus 10 delat på 2, så måste vi räkna ut den här divisionen först innan vi gör subtraktionen. Så att 10 delat på 2, det är ju 5. Och sen tar vi och räknar ut 40 minus 5 som blir 35 på det här sättet. Så den här prioriteringsreglerna, det är nog viktigt att du lär dig och att du på något sätt memorerar så att du kan det här. Det vill säga att du ska ta multiplikationen och divisionen före additionen och subtraktionen. Extra stöd som finns för att du ska kunna lösa uppgifter i boken självständigt. Ett sånt här uttryck som står i boken, det är till exempel, vad betyder uttrycket 2 gånger 8 plus 5 gånger 10. Ja, då måste man ju utnyttja de här bilderna som vi har här. Så att vi vet ju här att vi ska ha 2 gånger 8 och 5 gånger 10. Så det innebär då att jag har köpt 2 smörgåsar och 5 festis. Därför det här uttrycket, den här multiplikationen, 2 gånger 8, det är ju 2 stycken smörgåsar. För de kostar 8 kronor styck. Och det här uttrycket, 5 gånger 10, det är ju då 5 gånger vad varje festis kostar. Så man måste vara noga med att titta på bilderna i matematikboken för att man ska kunna lösa de här uppgifterna. Vi tar ett exempel till. Vi ska beräkna uttrycket 3 gånger 10 plus 4 gånger 5. Ja, då kollar vi på prioriteringsreglerna. Först multiplikationen. Och sedan additionen och subtraktionen.
Så jag börjar med att räkna ut vad 3 gånger 10 blir. Det blir 30 plus nästa multiplikation som blir 4 gånger 5 som blir 20. Och till sist tar jag och adderar 30 plus 20. Vi går över till nästa del som vi kommer jobba med under veckan. Och det är algebraiska uttryck. Då måste vi ha koll på ett begrepp som heter variabel. Variabel är bokstäver som vi använder i matematiken istället för tal. Det kan vara variabel x och det kan vara variabel y. Alltså, variabler är väldigt bra att använda i matematiken. Dels för att kunna uttrycka något tal som man inte vet och då kallar man det för ett okänt tal. Eller om man vill uttrycka någonting som gäller för alla tal i hela världen. Vi ska ta ett par exempel. Uttrycket x gånger 5 plus y gånger 8. Det kommer ju stå för, eftersom vi nu vet att äpplena kostar 5 kronor styck. Då använder jag det här x:et för antal äpplen som jag köper. För jag vet ju att jag får betala 5 kronor per styck. Yt står helt enkelt för antal smörgåsar som jag köper för 8 kronor styck. Och då får jag ett algebraiskt uttryck som heter x gånger 5 plus y gånger 8. Men vi vet inte hur många äpplen och smörgåsar vi ska ta med i beräkningen. Och det är ju så. Variablerna kan variera. Det här x:et kan ju stå för 100 äpplen. Eller för ett äpple. Bengt köper 2 äpplen och 5 smörgåsar. Då får vi att x är lika med 2. Alltså, titta nu, det här är bra. Vi vet nu att Bengt köper 2 äpplen. Och vi vet det här uttrycket, x gånger 5 plus y gånger 8. Då får vi ju att x är 2. Och y är 5. Då vi vet att y är då antalet smörgåsar. Då kan vi beräkna vad Bengt ska betala helt enkelt. För vi har ju uttrycket x gånger 5 plus y gånger 8. Så vad vi gör helt enkelt är att vi byter ut x som vi vet nu är 2 äpplen. Och vi byter ut y som vi vet är 5. Och då får vi ett numeriskt uttryck. Det vill säga vi kan räkna ut vad Bengt betalar. 2 gånger 5 plus 5 gånger 8. Och vi gör precis som förut. Vi räknar först multiplikationen. 2 gånger 5 är 10. Plus 5 gånger 8 som blir 40. Och så tar vi gör additionen sen som blir 50. Vi tar ett exempel till. Vi suddar det här. Vad kan uttrycket 8x plus 10y betyda? Då måste man titta på den här figurerna här uppe. Okej. I det här fallet har Bengt med sig ett okänt antal smörgåsar och festisar för att bjuda klassen på. Eller hur? Alltså, nu har jag ju vänt på x:et och satt det efteråt. Men, alltså vi vet, 8:an står nu för antalet smörgåsar. Och yt i det här fallet kommer ju då betyda hur många festisar som man har köpt. Vi kan ju använda vilken variabel som helst. Bara vi inte använder samma till både äpplen och, nej jag menar, smörgåsar och festisar. Vi tar ett exempel till. I exemplen har variabeln varit antal, men variabeln kan vara priset också. Det vill säga, om jag inte vet vad ett äpple kostar, då kan jag ersätta det med variabel x. Vet jag inte smörgåsen, då kan jag ersätta den med variabel y. Och vet jag inte festelsen, så kan jag ersätta den med variabel z.
Vad betyder då uttrycket 5x plus 4y i det här fallet när vi har bytt från variabeln som betyder antal till variabeln som betyder pris? Jo, svaret är då, i det här fallet betyder 5x plus 4y att Bengt tar med sig 5 äpplen, eller hur? För vi vet då att äpplena kostar x kronor styck och att Bengt tar med sig 5 äpplen och så har han med sig, nu får man tänka till, man har med sig 4y och vi vet ju att smörgåsarna kostar y kronor styck. Så det måste ju betyda att han har med sig 4 smörgåsar. Vad han får betala i det här fallet, det vet vi ju inte. Eftersom vi inte vet vad äpplena kostar och vad smörgåsarna kostar. Så det här blir ett algebraiskt uttryck som vi kan använda beroende på om priset förändras under tiden. Nu hoppas jag att den här filmen kan hjälpa dig att jobba med de övningarna som du ska göra i skolan. Vi kommer att gå igenom det här en gång, men se den här filmen och sen kommer du ha nytta av den under lektionerna. Lycka till!